Hej och välkomna igen till en ny video. Idag så kommer det vara en liten pratig video. Jag kommer babbla lite om framtida planer. Men vi har spelat lite matcher i alla fall. Men nu kommer jag visa upp när jag spelar med mitt nya drömlag. Där hoppar vi in i match. Avspark. Ska vi se här då. Inte frispark. Okej. Kom igen nu då. Pressa någon då. Kom igen, kom igen. Ja. Aj. Nej. Testa igen. Bra. Bra. Yes. Rodri, ja, 1-0. Så ja. Så det ska se ut. Bam, bam. Här då. Kom igen, Thiago Silva. Ta stegen, nej. Fan. Nej. Nu, nej. Kom igen, rädda. Åh, vad skönt. Jäkla bra. Första halvlek alltså. Det är en jämn match, men vi ska ha den här matchen alltså. Vi ska ha den här matchen. Helt otroligt. Här då. Snabbare hem. 3-2 läge. In mot mitten och det är mål. Ja. Det är självklart att det är mål. Greedy av mig alltså. Oh my god. Vad är det för jävla toxic motståndare? Ja, det kanske gjort samma sak. Ja, men. Lite synd. Lite tråkigt. Här då. Vad ska vi hitta på efter avspark här nu då? Madison. Kom igen. Driv mer, Madison. Madison är... Oj, jäklar. Han är duktig på att dribbla eller finta sig förbi. Och där, ja. Nakata. Så ja. 2-2 då. Sista läget. Oh, tur. Rodri. Thiago Silva. Kom igen. Madison. Bra. Aspas, kom igen. Bra, Aspas. Driv boll. Nakata. Dribbla sig förbi. Såg han med skit. Han smittar. Ja! Yes! I 91 matchminuten. 3-2. Nakata. Så ja. Härligt. Och där har slutats matchen. Det blev så domaren av och vi har vunnit. Första riktiga bra matchen vi kör med vårt lag nyss. Men nu är det ett litet jumbo-paket som är på spel. Anfallare... Det måste vara en tjej eller en dam. Alba Ronaldo. Nej, jag vet inte. Så ska vi se här då. Jag... Här, jumbo-paket... Mittback. Roma. Vad heter han? Ja, Nidika. Nästan som Erika, men nej. Nidika. Nu ska vi se här. Vi har ett 82 plus. Inspelare 82 plus. Ni kanske märker att jag har lite mycket paket. Jag kommer återkomma till det snart. Men det finns en anledning varför jag har så mycket paket. Danmark. Höjdbjerg. Ja, rött skägg. Nej, men dansk. Dansk höjdbjerg. Det gillar vi inte att se. Nu då. Japp, vi hoppar in i en match. I love you EA. Ja. Nej, jag tror inte det håller riktigt. Alltså. Jag tror inte det håller. Kom igen. Saka. Bra brytning, Thiago Silva. Thiago Silva var ju så jäkla bra. Här är frispark. Nej, han ställer sig i mitten. Jag fegar ut. Fan. Nej, vi får försöka ställa den på bortre, tror jag. Vad vi får alternativ. Kom igen, hoppas den skruvar sig in. Va?
Nej, det har varit inte mål tyvärr. Nu då, här. Rodri. Aspas. Kom igen. Aspas lirar ut på kanten. Bra, bra, bra. Fortsätt. Titta, titta upp, titta upp. Yes, ja, vilket fint genomspel. Och det är 1-0. Så, oj. Jäkla skönt. Ja, ett långskott. Här då. Åh, nej, vad gör du Thiago Silva? Nej, det är riktigt skitmål. Här då, här då. Ja, över. Skönt. Nej. Jans igen. Nej, vad fan ska jag göra? På riktigt, vem är det som försvarar honom och vem är det som står i mål? Kom igen då. Ska vi testa att dribbla laget? Nej. Nej, vi gör inte det. Så, kom igen nu då. Vi får se om vi kan göra någon genomspel i alla fall. Madison driver... Nej, det är inte... Det är Nakata. Nakata driver på. Nej. Då. Vad ska de hitta på mot sådana? Nej. Titta ut på kanten. Ja. Saka. Blockera. Håll i. Håll. Fan. Saka. Usch. Då. Kan vi göra någonting? Är det med två mål? Vissa, nej. Oh, han vänder till mig. Vänder du upp till mig? Nakata springer. Och Nakata avslutar i mål. Avsluta i mål. Så jäkla skönt. Så ja. Nakata. Så ja. Här då kan vi... Nej, nu får vi inte släppa in mål här. Det har vi inte råd med. Kom igen. Försvara bra nu då. Thiago Silva... Nej. Hidde Militao, kom igen. Oj, ribban! Oj. Ska vi ha ett sista anfall här nu då? Här hoppar vi in en ny match. Det hände saker i redigeringen. Så att jag råkar hoppa in rakt i en ny match. Men... förra matchen så förlorade vi, ifall jag ska vara tydligare med det. Men nu har vi i alla fall en frispark. Nakata avslutar i mitten. Så skönt. Och vi möter RTG i Kroatien tydligen. Här då. Kan han hitta på? Nej. Hörni, titta alldeles utan. Är det väl lite av? Håll! Nej, men alltså jag vet ju att han kommer lägga passen. Så det är ju jättedumt. Ja, här då. Kom igen. Yes. Pass. Åh, han avslutar. Soja. Nästan så att jag säger soja, men nej, soja. Jäkla bra. Där då. Minut 91 och det har fastnat. Det har buggat till. Bytet, så jag vet inte hur många tillägg det är. Du borde blåsa av snart domaren i alla fall. Vi leder i alla fall, det vet jag. 3-2 står det. Och där blåser domaren av matchen. Och nu har vi nått nivå 10. Vi tar ju såklart Nottinghams striker. Alltså, man ska ju inte hålla på flera lagen. Två kanske, eller ett. Ett i varje liga då. Men alltså, jag har ju tyvärr två Premier League-lag. Det är Nottingham och det är Manchester City. Och det är... Jag gillar Nottingham. Börja hålla på dem kanske... Kan det vara ett halvår sedan? Ja. Vi har mycket saker att hämta ut. Jag är riktigt sugen på att faktiskt göra... Jag tror han Jota. Jota kommer vi göra någon dag. Göra färdigt honom. Är. Och bara lite paket. Har säkert mer men jag kan inte visa det. Här har vi. Nu måste vi visa. Det är ett sällsynt megapaket. Det är lite tråkigt för er att ni
se mig hämta, men jag sparar egentligen paket. Ja, det är lite tråkigt för er att se när jag hämtar ut paket från milstolpar. Jag kommer inte öppna dem. Och det, här ser ni i alla fall alla paket. Det var det här jag skulle prata om förut. I alla fall. I januari så kommer det hända en stor grej för mig och för er också. Då kommer jag ha en livestream i 10 timmar. Jag vet inte om jag kommer testa på någon live innan. Men jag kommer ha i 10 timmar en live. Och då kommer vi lägga in kanske, ja men, 12 000 FIFA points, jag vet inte. Kanske upp mot något sånt, och vi kommer öppna. Vi kommer spara ända från november och december paket allt. Revivals ska få 7 vinster varje vecka. Ska maxa 10 timmar streamen. Jag kanske öppnar, ifall jag får 20 paket kanske jag öppnar 3 utav de här paketen. Så jag kommer alltid spara en massa paket. I alla fall, här fick vi 1000 XP ett paket Jakobsson. Här nyss i ett paket i butiken. Här. Förlåt för jag pratar lite efter. Men nu är det så jag började gå igenom det här. Att vi kommer ha en 10 timmar stream. Jag och en kompis kommer sitta uppe till kanske klockan 11 eller vad det blir. Kommer vi ha en liten paus där också. Och lite vinster kanske man kan få. Jag vet inte. Jag ska fundera. Här har i alla fall 1 av 3 spelare 83 plus. Vad kan vi få? Vi öppnar. Martinez. Vi tog lite lång tid på oss att öppna playpricket. Men ja. Martinez i alla fall. Så då. Ja! Nu har vi äntligen alltså klarat av standardpaketet. Vi lämnar in en kunko som vi behövde köpa. Fan, varför lämnar jag in 2 team of the week? Fan, vad dum i huvudet jag är nu. Dum i skallen alltså. Nej, men i alla fall, vad kan man få ur det här? Det är intressant. Jag hoppas ju på någon bra nu och inte någon... Men... Jag vet inte vad den heter, men alltså massa skit kan man få. Men alltså, nu ska vi banna mig drömma till. Och ingen Nakata nu, för då blir jag förbannad. Ingen jäkla Nakata. Standard hjälte. Ta lite. Andas. Kom igen. Nu. Ängla, nej, inte högerytter. Vad finns det? Cool. Det är cool. Cool. Vad kan han kosta? Han är riktigt dyr, vet jag i alla fall. Jäklar, vilket dubbel V. Cool. Min dyraste spelare hittills. Jäkla gött. Så ja. Skönt att ha äntligen en bra högerytter. 222 000 coins. Nästa video kommer jag testa mitt lag igen. Och då är det med Cole i det också. Lite mer prat om streamen då kanske. För då kommer vi på lite mer vad vi ska göra. Men ha det gött. Vi hörs. Hejdå.